Hej, jag heter Eva Sager och jag var elev här på Brogårdsgymnasiet 1968 till 1971. Dessutom jobbar jag här nu som lärare, så det var lite lustigt. Cirkeln blev liksom sluten när jag kom tillbaks hit 1998 för att jobba som lärare efter många år utomlands. Och det kan man säga, det kändes lite speciellt att komma tillbaka hit till skolan och trampa i de gamla nedslitna trappstegen i den gamla byggnaden som nu här i dagarna fyller 100 år. Eller att sitta i vår vackra aula där jag ju då på den tiden när det begav sig som tonåring hade långa, många gånger jobbiga skrivningar. Så ja, det var en speciell känsla att komma tillbaks hit. Men det är främst då mina upplevelser utav tiden här som elev som jag tänkte ta upp. Och jag kom alltså hit då 1968 ifrån Södermalmsskolan där jag hade gått i klass 9G. Och då var det ju redan bestämt att man gick i en gymnasieförberedande klass redan på högstadiet. Och den tiden, 1968, det var en intressant brytningsperiod kan man säga. Det var det gamla gymnasie, det gamla studentexamen och så vidare. Det var ju slut med det och så var det en ny gymnasieskola, ett nytt system då som började. Som skulle vara lite mer modernt, lite mer demokratiskt och så vidare. Så man kan säga att det var en brytningsperiod på många sätt. Dels vad det gällde lärare, undervisningssätt och så vidare. Och också då tidsandan. Det här var ju då direkt efter maj 68 i Paris med alla studentrevolter. Och det här hade ju spridit sig över hela Europa, även till Sverige. Och här på skolan märkte man ju av det. Det var mycket politiskt engagemang. Det var många stormöten i aulan, kommer jag ihåg, där man livligt diskuterade diverse politiska spörsmål. Och jag kommer ihåg som tongivande då på skolan bland eleverna när jag kom hit. Det var bland annat Anders Stefansson som sedermera blev professor vid Columbia-universitetet i New York. Det var Lasse Bildt, släkt med den mer kände då, Carl Bildt och så vidare. De var väldigt tongivande kan man säga i elevengagemanget. Och det fanns också väldigt många olika politiska grupper på skolan, politiska organisationer. Och själv var jag väldigt engagerad just emot Vietnamkriget då. Naturligtvis var inte alla politiskt engagerade, det kan man ju inte säga, men det fick ändå ett ganska så stort genomslag på många områden. Även då när vi tog studenten, det var inte riktigt okej att ha på sig studentmössa, de flesta hade det inte. Och det var inga dekorerade vagnar och så heller på den tiden. 1971 tog jag då studenten. Vi hade mottagning hemma, jag tror mina föräldrar var lite besvikna där över mössan och så. Men vi hade bal däremot, än inte lika ståtligt som det är nu för tiden. Ja, men innan jag kom då till studentexamensdagen och så vidare hade jag ju 3 års studier framför mig. Ibland intensiva studier kan man säga. Det var stundtals ganska jobbigt. Jag gick humanistiska programmet då. Och det som var nytt då var att man inte behövde läsa latin och grekiska utan kunde välja till språk. Så jag läste 2 språk. Jag läste franska som nybörjarspråk och då hade jag Leo Olsson som lärare. Och så läste jag då tyska som fortsättningsspråk. Och språk, det var ju liksom min passion. Jag tyckte också väldigt mycket om engelska. Tyska, där hade jag ju med mig en hel del baskunskaper. Så var det ju på den tiden från högstadiet. Där jag hade haft Ulf T. Karlsson på Södermalmsskolan. Mycket bra lärare. Och när jag kom hit så fick jag Dr. Kappner som tysklärare. Och Dr. Kappner, han var en mycket sträng man, han var mycket krävande
Och jag kommer ihåg att när vi stod och väntade då utanför klassrummet på honom, då ville han att vi skulle stå på ett spikrakt led. Vi skulle vara alldeles tysta. Och sen så hörde vi honom närma sig i korridoren med sina knarrande, välputsade skor. Och så kom han då och öppnade dörren och släppte in oss. Så det där var ju, det var ju lite speciellt. Samtidigt så lärde vi oss enormt mycket tyska. Och lustigt nog så det var inte bara katederundervisning och grammatik, även om det var mycket av det också. Utan till exempel fick vi göra rollspel och sätta upp teaterföreställningar. Som till exempel Der Kaukasische Kreideskreis av Bertolt Brecht. Vilket var lite lustigt med tanke på hans bakgrund, som han hade ju tjänstgjort där under Nazi-Tyskland för Hitler i någon slags befattning. Vi hade ju många olika typer av lärare då. Jag pratade ju hela tiden om den här brytningstiden, men det märktes också där. Vissa lärare var ju av den gamla skolan, katederundervisning, väldigt stränga. Inte mycket utrymme för diskussioner och så vidare. Men samtidigt så var de här lärarna också mycket kunniga. Så att man fick med sig mycket kunskap, tycker jag, ifrån den här skolan. Och sen så var det de här nya lärarna som kom då. Något år tidigare än jag började. Det var till exempel Hampus Johansson, Gunnar Andersson, de var tongivande bland de yngre lärarna, hade många nya idéer. Jag hade Sven Johansson som då var en ung lärare i samhällskunskap. Där fick vi också mycket utrymme för diskussioner och debatter och så vidare. I svenska det sista året hade jag en ung Lilian Larsson i svenska. Och jag kommer ihåg med glädje våra litteraturstudier. Jag tyckte mycket om det. Vi analyserade poesi och så vidare. Men jag kommer också ihåg en kul grej vi gjorde. Det är ju sådana där saker som sätter sig fast i minnet. Vi gjorde en liten halvgalen happening i klassrummet. Och det var ju speciellt och kul förstås. Sen kommer jag också mycket väl ihåg Bengt Wahlgren. Han var lärare i latin, grekiska. Vi hade honom då i allmän språkkunskap. Och han var mycket hängiven. Han brann verkligen för sina ämnen. Jag tyckte väldigt mycket om honom som lärare. Vi hade förstås idrott, precis som nu. Och den kvinnliga idrottsläraren heter Märta. Märta Göransson, ganska manhaftig, också väldigt sträng. Men egentligen så hade hon ett, tycker jag, gott hjärta. Och Kaspar Jonsson, inte att förglömma. Jag hade aldrig honom som lärare. Men jag kommer ihåg, jag hade någon period när jag var lite skoltrött. Och han var mycket inspirerande och uppmuntrande. Och då jobbade han något år som skolledare. Så Kaspar var också en mycket viktig person för mig under gymnasietiden. Så det är många minnen. Alla är naturligtvis inte positiva, men i stort så ser jag tillbaks på den här tiden med glädje. Jag fick med mig mycket kunskap och sen många, många goda vänner, och vi hade ju väldigt roligt också här på skolan. Skoldanser och fester och så vidare. Gick till Elis runt hörnet på rasterna och köpte kokosbollar och så vidare, eller gick till Domusfiket. Men i stort alltså en gedigen utbildning som jag minns och ser tillbaks på med värme.